om jag nu är så duktig på att prata för mig, då kan jag väl göra det för andra. En gång kongress, alltid kongress. För att man bör vara med och påverka den situation som man har på sitt arbete. Ju fler annorlunda eller olika tyck som kan komma fram i en kongress, desto bättre. Det är svårt att låta bli när man håller på och lär sig nya saker eller håller på med något nytt och engagerar sig. Då är det all in. Det är kul, men det är allvarligt också.